Hallå? Jag är Tony Mondanza, va? Ja. Jag har en fråga till killen där med den bruna jackan, med runda glasögonen, Ja. liberalen. Vad heter du? Jag, Tony Mondanza. Tony Mondanza. Ja, kör på Tony. Ja, den där killen, är han bug? Båg eller bög? Alltså, Ja, det var ju ett ytterst intressant sätt att föra en debatt på. Ja. Jag vet inte om jag ska svara. Ja, men du får vänta med det. Det är en senare det. Debatt. Men jag ska kolla. Det är inte förrän klockan 10 ikväll vi kör bögsnack. Ja, okej. Jag återkommer då. Ja, då tar vi... Ja, ta micken. Okej, jag kan bara gå emellan det angående fackets roll här. Jag vet att servitörerna på Café Opera, de ville sänka sina löner. Stopp. För att de skulle kunna få behålla jobben. Och då ryckte facket in och sa att det får ni inte göra. Alltså facket idag, det är de som är själva ondskan inom situationstecken som gör att lönerna hålls upp. Alltså man tvingar företagen avskeda folk istället för att kunna sänka lönerna inom företagen. Och vissa håller med att direktörerna ska kunna sänka sina löner. Men då måste arbetarna också kunna göra det. Men det hindrar facket. Det hindrar pamparna. Och det är något vi måste lösa i framtiden i Sverige. Men servitörerna vill inte heller sänka sina löner. Jo, de ville. De som jobbade där ville sänka sina löner. Men facket sa nej. Och det här som är så hemskt. Och då tvingar de att sparka människor. Då blir människor arbetslösa. Och då får staten betala det. Då höjer man skatten och så går det bara runt. Och vi måste bryta det här på något vis. Och frågan är hur. Och då måste man vara solidarisk och riktigt solidarisk. Och inte bara tala om det i klyschor. Och säga att det här är solidaritet. För det är ingen riktig solidaritet som facket driver idag. Okej, intressant. Ta ner micken där så kör vi ett varv. Kan jag köra på den? Ja, vi kan börja där så får ett alla ett sätt också att skapa arbeten inom företagen och särskilt då småföretagen och mellanstora företag. Det är också att slopa arbetsgivaravgifterna för de första 5 anställda. Där kan du verkligen skapa jobb. För det är ju i dagens samhälle som de små företagen verkligen blir lidande. Att subventionera det tror jag skulle skapa många arbetstillfällen. Bra. Mark! Ja? Jag är lite nyfiken på dig fortfarande. Du är artist. Ja, då. Eller hur? Ja, då. Du sjunger väldigt androgyna texter. Varför? Har det med din klädstil att göra? För att jag har dödat någon för att göra shorts, eller? Hon... Men det är ju helt osynk här nu, känner jag. Linda, jag trodde aldrig hon skulle knäcka oss på det här sättet som hon gör. Det här var ju lurigt. Så här gör man ju gärna. Liksom. Ofta. Mark, ja? Jag vill fortsätta fråga om din musikstil. Ja. Är det ett koncept? Extra Mark, är det ett koncept? Är det en ja, livsstil? Ja, det är ett koncept. Än vad det är jag, liksom, tror jag. Någonstans. Men kan du stå för det här du har gjort? Ja, ibland brukar jag ligga ner. Och så, jag gör inte sånt här för det. Kan jag säga. Peace! Vill ni komma i bra form? Vad ska man titta på då, Mark? Jag ska köpa en ny sockerkaksform kanske. Jag vet inte vad det heter här. Jogga med Peter eller någonting. Precis. Vad ni ska göra? Vill ni komma i bra form? Då gör ni som ni gör nu. Spanar in Linda och oss andra på Estrad Intim. Då kör vi vidare, Lena. Kom igen, då! Jag vill se lite biceps! Jag fick inte det! Kom igen! Att du har gjort dig fin för en hel kväll på stan och så kommer du inte in på ett enda ställe. Vi var ute en helgkväll och träffade alla de där som inte kommer in någonstans. Vad är det att känna sig utanför för dig? Utanför? Ja, för mig är det någonting hemskt. Det är någonting som får folk att känna sig nedtryckta. Det är någonting som man känner sig mindervärdig. Mobbad? Utanför, det är ungefär jag faktiskt. Att se en kompis kyssa ens flickvän och inte kunna göra något åt det. Har du någon situation där du har känt utanför? Jag blev mobbad för att jag hade jättestort huvud när jag var liten. Så det var en kille som kastade batterier på mitt stora huvud. Jag känner mig alltid utanför. Jag passar aldrig in någonstans. Jag försöker jättehårt varje dag, men jag passar inte in. 1936. Då var man utanför. Det känns ganska skönt i och för sig. Jag vill inte vara som alla andra. Så att för mig är inget problem i och för sig.
Jag får be er komma in i storleksordning. Och den kortaste först då. Bara. Det har med ventilationen att göra. Om du går först. Och sen har vi dig. Och ni är friska allihopa. Det är inga fara. Då är ni välkomna. Ska ni till vänster eller höger? Okej, okay, då stannar du kvar så går ni andra två först. Så kommer du en minut senare. Varsågoda. Börja nu. Jag startar. Ska vi gå nu? Ja, ja, absolut. Så står du kvar med mig här lite grann. Jag har lärt mig ta pulsen i förmiddags. Jag? Nej, jag. Jag är ju läkaren. Du är ju så att säga patienten eller den besökande. Nu släpper jag honom här också. Så kör ni allihopa. Tack ska du ha. Tre saker är det nu i knäset och det är Jonas Karlsson som börjar. Tre saker som får klockorna att stanna. Straffsparkar. Blockouter. Blockout. Blockout, vad säger man? Blockout. Men som man kan få på scen när man inte kommer på. Jag trodde du menar i fackföreningstermer. Ja. Lockout. Nej, blockout. Säg. Och namn och nytt sidan på idén. Vad står det där? Där står tiden alltid still. Och det är ju väldigt fint. Jag älskar den där sidan. Okej, okay, tydligt och bra. Tack. Mm. Karin Magnusson, tre saker som får klockorna att stanna. Tre saker. Den första är när man blir utskälld på telefon och någon slänger på luren i örat. Två, att tala inför människor. Tre, att... Får jag ta fram min fossla? Nu sitter jag bara och tänker på vad det var. Tre. Jo, när folk säger, börjar med att säga att jo, det är en sak jag måste säga. Ja, det är och det får alltid tiden att stanna. Jag tror alltid det värsta. Men hur stannar tiden när någon lägger på luren? Då är det inte... ja, men ofta att man blir så chockad över att någon dels först skäller ut den. Ibland kanske man inte ens har aning varför. Och sen bara avslutar den med att slänga på luren. Okay, det tycker jag. Jag förstår. Man blir ledsen och lite konfunderad. Ja, man känner sig lite satt på botten. Lade på luren där när du... Nej, vi fortsätter på de mest vänskapliga sätt. Slutligen, Wille Crawford, tre saker som får klockorna att stanna. Mina tre är väldigt bokstavliga och tråkiga på något sätt. Ett är killen som gjorde logotypen till klock. Okej. Okay. Det andra är Uri Geller. Han böjde klockorna med? Nej, han fick dem att stanna. Det var ett folkstorm. Okej. Okay. Och det tredje? Och det tredje är ingenting. Nothing leaves nothing. Ja, då var det du som tolkade uppgiften lite så som vi var rädda för att man inte skulle tolka uppgiften. Ja, jag förstod det, men jag valde att tolka den på sätt man hade ändå kunnat säga ordet slägga och magneten som är vid klockan. Nej, det gjorde jag ju inte. Nej, jättebra. Jag gillade den här med hamburgarkedjan. ZTV, den trevliga musikkanalen. Ja, det är synd att vi inte kan visa alla artister som har varit här. Det har ju varit så otroligt många bra uppträdanden i toppen. Men vi har ju bara en timme på oss att visa, så därför ska ni få se ett litet potpurri på några av de framträdanden som har ägt rum här i toppen. Oh,
dags att baka, Josefin. Är det? Ja, och vi har med... Nathalie ska hjälpa oss. You're gonna help us bake. Oh, yes, yes. Yeah. You know what it's gonna be? Lussebulle. You know what it is? What's it? How do you say? Lussebulle. Lussebulle. Yeah, right. That's right. And you know what? These raisins, they are like ice. From the Lucia queen. Oh, I see. It's like a sign for the ice. Or that's our theory anyway. Yeah, of course. So, but it tastes good anyway. I've had it already. Really? Yeah, I had some today. Aha. It's good. Like it? Mm? Do you have any... Good. And peppercocka? Peppercocka? Already starting to learn Swedish. We would like you to form something. Okay. So... Okay, Josie, here's for you. Ah, all right. Mm-hmm. And this is for you. Thank you. Hmm. Do you have to make it into a certain shape? Well, no, but we have a kind of shape. Maybe you saw it on the bulle that you ate. Yeah, but I don't know how to make it look like that, because it looks hard. Nu så ska vi ju äntligen få höra Nathalie spela sin debutsingel Torn. Yes. Här på Västmanlandsgatan live. Här kommer hon. I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that man I adored. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. Well, I don't know him anymore. There's nothing where used to lie, my conversation has run dry. Well, that's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. Wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. So I guess the fortune teller's right. Should have seen just what was there and not some holy light. You crawl beneath my veins and now I don't care, I have no luck. I don't miss it all that much. There's just so many things that I can't touch. I'm torn, I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something. Used to lie, my inspiration has run dry. Well, that's what's going on. Nothing's right, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Vad helvete, din jävla ko! Ja, det är konstigt. Jag har alla tänderna för fan. Kan ni se någonting där hemma eller? Ser du någonting där? Jag ser. Men det här ser ganska trevligt ut. Ja. Det ser ut som att de lyckas bli av med hela skiten. Jag tror det. Jag har ingen verkan alls. Nej, vad trevligt. Det är jättebra för det är skönt när man ska käka sig. Slippa tugga, då pruttar man mer. Det är bra. Ja, kan du ta gott med kanske? Ja, det kan jag göra för sig. Kan också. Du det? Ja, så måste vi dela vi på maten så att säga. Snälla, du är så snäll. Fast jag tycker det är någonting. Jag tycker du behöver nog en. En git för att komma till sans. Ja, men du kan inte... Vänta ett tag, vänta. Får jag gå och pissa först bara? Okej, ut och plocka bara. Mer energi. Ja, som vi säger så här att olika kurser rekommenderar vi. Och vi kommer snart ut en videokassett med terrorkursernas förlovade avdelning över Global Terminals industriområde. Som handlar då om olika sätt att... Åh, du vet! Fy fan! Vad du har svunnat upp här! Det är nog bra bäst att du får en rackare så du blir av med skiten. Ja. Ah!
Vad fan hände? Vad i huvudet? Vad i helvete? Jag tror jag tappade huvudet. Värsta giljotinläget. Bäst vi drar, va? Ja, vi gör det. Kom igen. Bob Hund, om du berättar historien om hunden, liksom, hur kom det sig att det blev en sån här figur? Ja, den här hunden, den är inte så, den var inte så stor som den är nu här på bilden i dess utförande. Den var egentligen bara 3 centimeter stor ungefär, sån här liten. Och den kom egentligen fram under ett telefonsamtal med, nu kommer jag inte ihåg vem det var, någon i Bob Hund pratade jag med, jag tror det var Thomas. Och han pratade om att de behövde en logotyp till sitt band. Och då, medan samtalet gick, så gör man en sån här liten telefonkladd bredvid. Och då var den där. Färdig och klar. Så att man kan säga att den gjordes medan beställningen, den utfördes medan beställningen gjordes. I tonåren så var ju såna här apan showade och talangjakter och sånt där. Det höll jag på med ganska långt upp faktiskt. Apan showade? Ja, det var mina showgrupper och sådär. Det var mycket sånt. Vadå, jag... lite dans? Ja, ja, dans och sång och mim och hattar och käpp. Och... Mm. På den nivån lite mer? Ja, ja, visst. Lite blanka? Visst, absolut. Mellanstadiet var det mest och sen så höll jag på, fortfarande på högstadiet för att utveckla det lite. Det var inte lika töntigt då, men det var, liksom, det var jättetöntigt hela tiden. Vad var ditt stora nummer då då? Alltså, min idol var ju Liza Minnelli. Okay. Så att jag sjöng alla hennes låtar och sånt där. Mycket sånt att vi dansade till hennes låtar och mimade till hennes låtar. Det var liksom... Och sen hade vi också såna här mimnummer med... Det låter jättepinsamt det också. Du vet det där när man klipper ihop. Vi satt och klippte stop, play record på låtar. Ja. Man spelade in från gramofonen och sen så stopp precis på ett ställe. Så börjar en ny låt, play record igen. Och så gjorde man så här... Alltså meme-nummer till massa olika låtar som ihopsatt. Och då hade man också speedat upp så man till exempel spelade en 33-vars skiva på 45 varv. Så det blir jättekul. Mycket sånt. Ja. Jo, lite mycket sådana grejer och så dansar. Du put another nickel in the nickel. Och så, när jag var yngre gjorde jag sådana här förkortningsvisor. En var såhär, jo, förkortningsvisor kallar vi det. Förkortningsvisor? Jo, då sjunger man lite av varje låt i början då. Så sätter man ihop det så blir det en enda lång sång. Mm. Och jag kommer ihåg, jag kan börja sjunga lite på början. Jo, we water. Va? We Waterloo, I see a star, a brand. Hej du glada sommar, hör du ut, honey, underbara. Ring, var du slog en ding dong. Det här är ju min sång, du tar stigen som går. Alltså, så kunde pågå då. Och vi kunde, jag menar, det, och så gjorde vi roliga rörelser. Så var det. Voilà. Oh, I love Paris. Paris, my love town. Hello. Hello. Ah, yes. Coming. Where can the boy be? He's always late. Well, maybe his watch have stopped. I'm waiting for my man. $26 in his hand. About time, I'm sorry, huh? Mario, my watch has stopped. Problem. Problem. Let's go for a ride. Yes.